Nu är vi i Hofors. Det här är OK, så gör det själv. Hallå, så kika vad fan det är som tar i bilen. Ja, här. Det gick snabbt. Den är helt ren. Åh, jävlar. Men det är ingen... Kolla här då. Avgassystemet ligger klämd mot bakaxeln. Jävlar du. Men varför gör du så för? Det känns ju snett. Bakvagnen sitter ju snett. Den sitter inte rakt. Va? Om du ställer det här så ser du att hela kardanen går åt sidan. Den går inte rakt bak. Nej, vi ser vad som har tagit i. Det är ju kardanen. Ja, det här kommer inte ta någon skada. Ska du nöta igenom hela kardanen innan det blir knas? Det kommer ju... Det är bara att det är irriterande när man låter. Det är bara att det låter som ett helvete. Ja, det är bara gasa tills det nöter ner så mycket så att det inte låter längre. Det är typ det som gäller. Man ser ju hur den har dragit ur där. Den har ju nött ner kardantunneln också. Hela skiten. Ja, man skulle... ta ner kardanen och typ så här leka foppa och bara sitta och banka typ en hel dag tills det blir så uttöjt så att det inte tar i längre. Ja. Men det tänker jag inte göra här heller. Nej, då kommer du få betala. Det kan vi göra hemma hos mig. Då kommer du få betala 40 000 miljarder kronor. Ja. Men vi hittar ner den då. Yes. Nu är det någon som ringer till mig också. Fy fan vad han är bött alltså. Så jävla främt. Ska vi då hämta Lil Micke då och sen vet du fan vad vi ska hitta på. David ska tanka, men det går inte så jävla bra för honom. Parkeringsproffset. Ja. Man ser när du svänger bort. Det är gött. Gött och gött, det är sant. Gött med skadad rygg gånger två. Du har ju redan en dålig rygg och nu ska du fan nästa rygg. Eller vad har du tänkt? Stuk före bruk. Vadå bruk? Ja, men din rygg är ganska viktig i livet. Inte viktigare än stuket. David är hater för han är såhär Volvo original grabb. Han tycker vi ska köra på original fjäder. King in the house. Tjena. Tjena ströglar. Vad tycks? Jag får ett torkarblad där för. Det är kribba som har lagt dit. Vad är det? Det är kribba som har lagt dit. Kom så kolla om vi hittar en veva då. Nu är vi hos Kribba. Kolla jämförelsen mellan våra bilar. Min är lite lägre nu. Åka bött! Åka bött! Hur lyckades du slanna in i skitgärden? Jag gjorde det med flit. Gjorde du med flit? Ja. Bött är gött! Håll käften på dig, snäll Pelle. Du har ju sett vloggen, han slappar ju. Jag har inte sett på vloggen. Varför inte det? Han var hög din 940. Jag tror jag har fått min första hater. Det här är det sjukaste jag hört. Min äldsta polare tänkte jag säga. Ja. Din enda hater. Det är det värsta jag hört. Nej, men jag förstår inte, jag sladdade in en skylt i ett flit. Det är ganska dumt. Den var redan bulig på bakskärmen ändå, så vad fan spelar det för roll? Det är fan bara sparka ut det. Det är bara lägga sig i skuffen och sparka. Vet du hur många 740 det går till skroten varje år? Grejen var ju den att Danne trodde att skylten var i plast tills Lillis typ en halv sekund innan smällen sa att den var i metall. Då var det bara att smälla. Då hörde man bara dum. Det smäller rätt gött alltså. Ja. Grabbar, kolla! Vet ni vad den här torkaren är till för? Nej.
Det har ingen bakrutetorkare, så man bara går, tar den och sen bara... Sådär. Nu kan vi se ut ur bakrutan. Så stoppar man tillbaks den såhär. Tjena fan. Det är bra. Vad tycker du om pulkan? Jävligt fräsch ut alltså. Han har blivit, han har blivit lite låg, ja. Jag tror det är Micke som är fet alltså. Ja, det är nog Micke som är så jävla fet så han bara går ner i backen. Ja, det är så jävla tjock så dämparna är ju borta. Micke får bara banta nu. Nu kommer krypnan. Vad har du gjort? Tjena fan! Vad tycker du om bilen? Hur fan känns det att åka en bak? Så farligt är det faktiskt inte. Nej. Jag gillar den här också. Jag kom på vad den är till för. Så nu när vi har en böttad bil, då finns det ju bara en sak att göra. Dra in till Stockholm och svina. Alltså. Det är bött! Åh, oh, shit! Kibana balans, kom till gång! Bött! Alla sitter ute bara gubbar. En roll! Det är stumt som fan. De var inte så glada. De var jävligt tråkiga. Ni behöver mer hojt! Vad ska vi se? Nej, kom igen. Får jag höra ett skrap nu? Oj, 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 oj. Det där kände jag i rumpan. Åka bort! Jag vet inte, det är tisdag. Vi är hemma och kollar på filmen. Tisdag? Det är tisdag och det regnar. Ja. Brudar! Åka bort! Kom och någon ringer snus. Gratis! Är du så billig, Micke? Nej, men jag... Du borde fan jobba på Max. Men det är ju du som är gratis. Jag är ju bara din hallika. Du tjänar ju inte så jävla mycket om jag är gratis. Då är du fan billigare än mig. Det är du som ska ta en kosing. Ja,
Ja, ja, men man måste börja sin affär någonstans. Du kan gå och sätta dig i bakluckan nu, Micke. Hej då. Är det bara jag som bara druckit en bärs idag? Eller vad vänner i bilen fan? Nej! Kolla det här! Oj, oj, oj! Vill de byta kanske? Det är en ryssare! Fan, lika låg! Lika låg, fan! Fan vad det gustar! Fan vad pinsamt att bli avkörd med 240. Ja då! Vi körde om en Lambo med böttat på 45. Oj, oj, oj! Victoria's Secret, vilka jävla rattar! Micke, du är flickvän. Det kom på mig. Kan du ta lite ljus också? Alltså då ser man ju dig. Du vill ha Danne vill ha tittare på det där. Ja. Danne, ska du till Stureplan? Jag hade tänkt det. Ja, men det är rakt fram. Ser du vänster där? Oh. Det ska vara vänster. Här, höger. Höger? Det är här, som åker man vänster. Ja, måste man åka runt allt. Ja. Men vad fan, kör det jag körde på på järnvägen. Schyssta renar! Det är älgar, Mick. Nej, det är rådjur! Jävla schysst hatt! Du fick ju fan köra det. Schyssta lamm, det var fan en schysst hatt. Det var fan jävla schysst hatt. Jävligt schysst hatt! Den ska jag ta. Lite senare. Jag sitter i mitten, det är så jävla svårt då. Det där är en jävligt fin hatt. Kan jag få den? Jag ska ta den från dig. Jag lyckades lite sist. Hon var ju glad, kolla. Kolla nu, det var fan en kylsjämpa. Kommer tillbaka? Ja, kommer tillbaka. Ni måste ju bötta bilen! Åka böt! Åka böt! Micke, nu är det din tur. Micke. Du raggar fan. Ursäkta, vart ligger Stureplan? Nej, du skojar. Är vi framme? Ja! Hon fortsätter bara gluttar. Släppa av dig. Fråga om han har bötta moppen. Stanna här vid moppen. Har ni bötta moppen? Har ni bötta moppen? Vi måste ju bötta moppen! Åka böt! Det där var en riktig liten brat. Ja, verkligen. Va? Farsan hämtade hem den där från fabriken. Hon har kärringen som pekar finger. Åka böt! Pekar kärringfinger? Nej, hon pekar på bilen. Kläm er lite rumpan. Kläm mig till rumpan, Micke. Där har vi schyssta pingler. Åka bött! Kom och häng med! I vår lilla bil så ska du få se Andreas fula bil. Vad fan är det? Ja, har vi en skola eller något? Vi snackar med tanten och frågar om hon behöver hjälp att bära. Och så snor vi påsen och springer. Ska du fråga? Nej, jag... Ursäkta fru. Behöver en fru hjälp att bära? Tunga påsar är det. Hoppa in i bakluckan bara, det är lugnt. Men hon gick till bakluckan, jag tänkte bara... Hon var typ seriös. Hon ville bara slänga in grejerna. Vi kan ta dem som tillklapp. Ska fru ha hjälp? Jävlar vilka droppar. Schyssta rattar! Fy fan! De där stod väl och drog kokain på branden. Kommer! Det var ju gult ju! Fan, sitter du och tafsar på, Mick? Jag menar med sömmarna. Sitter du och tar på sömmarna? Det är nice. Du låtsas att det är skogsrygg. Nu har du fan gjort bort dig. Du har fan gjort bort dig. Du har gjort bort dig! Han tog inte åt sig. Fan, vem har gått? Kolla, det är fan Donald Trump ju. Va? Det är bara samma hudfärg. Det är riktig huding alltså. Hörra! Vad nära att vi körde på dig, kärring! Va? Vad sa jag? Gå inte mot rött igen! Då ska jag över er! Det är fett! Så jävla grov!
Du skulle sagt bara, fan vi klippte den nästan. Där har man ju börjat hitta nu också. Känner du snyggkex och snyggis? Snyggkex och snyggis. Hur många poäng får man då, Micke? 20 av 10. Om man är snyggkex och snyggis. Exakt. Det är fan mycket. Det måste ju vara en skalspräckare. Det är snyggkex och snyggis. Ja. Ja. Då är det fan. Ja. Du vet att det är olagligt va? Nej, kolla tåget, ja. Fan, det ser ut som att vi står stilla och marken rör på. Du åker bött istället för tåg. Tågen är också böttade. Är de baxar tidningarna? Nej, hey, ni kan inte slå alla tidningar. Jag ringer sluten. Skärp er för fan, jag lite ha, hyfs. Jag vill också ha en tidning. Jävlar vad gammal han var. Det där var bara jord. Filmade surroundings fan. Surroundings, den är rutan fan Mick. Jag rullar rutan. Åh oh, vad tjusigt. Tjusigt. Oh. Jag kanske bara ska ta en liten titt. Party. Boom. Filma fram den där. Det är en snutbil. Alex filmade. Ska jag filma? Det låter det blåa som lyser. Det är cruise lights. Jo, det är en snut. Det är med cruise lights. Visst är det inte en snut? Det är cruise lights. Hey, vi vill också vara med och cruisa. Åh nej, vi kommer aldrig komma över här. Precis. Polisen bredvid liksom. Åh nej, här är till. Det är till. Vi tappar Andreas! Vi tappar Andreas! Fy fan! Ska vi kunna röka brudar utan snyggis? Ja du! Guppen vid Kungsgården var ett sjuka. Men nu är vi hemma igen så säg hej då för idag så ses vi imorgon.